Alva Persson till Hedlund. Rocka missar skottet, oj, oj, oj. Men det blir en perfekt passning istället till Pelle Hedlund. Lundin. Ja, där har vi kvitteringen. Simon Lundin. Det skickar upp. Pilati som får Holmberg på sig. Oj, där har vi 2-1. De här som är framme med klubban. Jonsson sökte. Oj! Ja, så kallat skitmål. Dubbelstött. Rocka startar igång till Blid som skickar in. Oj. Här har vi 3-2 till hemmalaget. Sebastian Blid. Pilati. Pilati. Kvitterat. Niklas Pilati. Och där har vi 4-3. Alexander Halvars Persson. Rodin som har klivit av. Palumbo. Där har vi kvitteringen. Giovanni Palumbo. Assist Linde. Alvars Persson bågar in. Pressar skott. Och där Jonsson. 5-4. Gavelin. Lundborg. Och där är kvitterat. Persson, Jonsson. Larsson missar boll. Rocka. Där är 6-5. Patrik.